Kära vänner, hjärtligt välkomna hit till Timbros sommaravslutning. Det känns lite grann som att gå i skolan. Det är en känsla som Lydia har försökt fånga här med evenemanget. Och Timbros hyllning av sommaren och framtiden. Och det är väl så här att med risk för att låta som en ny moderat och bli Kent Persson som här kanske stämmer mig för varumärkesintrång, så skulle jag ändå vilja säga att det här med förnyelse och framtid har alltid varit väldigt viktigt för Timbro. Det har varit ett genomgående perspektiv i mycket det vi har gjort under mycket lång tid. Jag tänker på åtminstone tre frågor som Timbro har drivit där vi var ute tidigt och faktiskt gjorde ganska stor skillnad. Om man får börja kvällen i en allvarlig ton. Det första har med globaliseringen att göra. Cover storyn på senaste magasinet Arena hade den talande rubriken "Vad hände med attack?" Och det är en väldigt bra fråga. Tidningen innehåller ett 10 sidor långt reportage som ska berätta hur viktig denna organisation var. Och varje gång någon skriver 10 sidor för att berätta hur viktig man är så kan man misstänka att man kanske inte är så viktig egentligen. Och det kokar ner då till 4 punkter som man har åstadkommit. 3 av dem har inte genomförts. Och den fjärde har genomförts lite grann, men den är även nyliberaler för. Så alltså det är jätteimponerande där inte. Jag tror faktiskt att där har nog Timbro och framförallt rent konkret Johan Norberg gjorde en storslagen insats för att väldigt tidigt slå en slags ideologisk stoppboll i det som kunde ha blivit en ganska destruktiv antiglobaliseringsdiskussion. Och det som gjordes då av Johan framförallt, men även av många andra, var att argumentera för att världskapitalismen var ju inte bara det mest effektiva systemet, utan var ju även ett moraliskt överlägset system. Vilket gjorde det mycket lättare för alla oss som skulle argumentera för detta system mot de som kastade sten på detta system. Mycket, mycket mer framgångsrikt. Så det tror jag är ett sånt tydligt framtidsexempel. En annan fråga är biståndet, som är väl fortfarande en av de mest kontroversiella politiska frågorna man kan ägna sig åt. Samtidigt så har vi kunnat se de senaste åren att det nog sakta händer någonting i den nuvarande regeringens sätt att bedriva biståndspolitik. Att det faktiskt är på väg att genomföras någon form av småskaligt systemskifte och väl hur man ser på utvecklingen i fattiga länder. Och det beror ju inte bara på att Fredrik Segerfeldt, var han nu står, har drivit detta med en sån frenesi som bara Fredrik Segerfeldt klarar av. Utan det beror ju på att Timbro ägnar sig åt detta i över 20 år. Den tidigaste biståndsbok som Timbro gett ut som jag kunde hitta gavs ut 1984 och heter Biståndsmyten. Och där konstateras mycket pedagogiskt att en politik som ger pengar till härskare på grund av att deras undersåtar är fattiga kommer inte att bekämpa den politik som har skapat fattigdomen. Det är ganska självklart för många av oss här inne, men det är ju ett väldigt, väldigt radikalt uttalande. Så jag tycker att biståndsfrågan är ytterligare ett sånt politiskt område som nu faktiskt börjar hända saker på allvar, förhoppningsvis. Där Timbro under decennier på ett otroligt envist sätt har ägnat sig åt frågan. Och det tredje som är lite mer udda och med möjligen en extra passning till vår skäggige vän från San Francisco har med teknisk utveckling att göra. Ni vet att man brukar säga att porrbranschen är den bransch som är allra först på ny teknik. Av olika skäl. Och det ligger mycket i det, tror jag. Även om min egen kunskap av naturliga skäl är mycket, mycket begränsad på detta område. Men jag tror det gäller även Timbro. Av det skälet att Timbro har, och liknande verksamheter har ständigt behov att hitta alternativa kanaler för att kommunicera. På 80-talet så satsade man stort på det som egentligen var en slags föregångare innan PC blev riktigt stort. En slags föregångare till att kommunicera via mail. Det som heter SEO-systemet. Det var en slags gulbruna plastterminaler som där folk kunde skicka meddelanden fram och tillbaka till varandra. Det ryktades att Jan-Erik Larsson hade en egen terminal hemma i sin källare. Från vilken han styrde samhället. Och det här var ju fantastiskt och det erbjuder både möjlighet att knyta kontakter och gav ju också chansen för en enkel pojke från Umeå att skicka sitt livs första fyllemail till Mats Johansson som då var vd på Timbro och föreslår något säkert inte så genomtänkt väldigt sent på natten. Och jag vet att rubriken på det Niklas ska prata om handlar om att mjukvara kommer att äta världen. Och jag är inte så säker på att SEO-systemet åt världen, snarare var så att världen åt upp SEO-systemet som ju inte finns kvar längre. Men tanken var ju väldigt rätt. Det vill säga teknik för att underlätta för människor att knyta kontakter. Med tiden så har tekniken blivit mer effektiv, men tanken var i grunden densamma. Och även här så tror jag att den verksamhet som vi jobbar inom och här
samlas för att fästa tillsammans med faktiskt har legat ganska långt framme. Så min slutsats helt enkelt att om det som sägs av talarna här ikväll känns konstigt, så ska ni känna er trygga att i framtiden kommer det visa sig att de trots allt hade rätt. Hjärtligt välkomna, och nu ska de som har en riktig mikrofon få prata mycket längre och klokare än jag. Tack så mycket.